Starten sen typ midsommar. Det är ingen tomgång på 6000 och jag inser att jag har aldrig haft upp den här förgasaren. Och jag säger att morfar håller på med den vid något tillfälle. För den där var skruvad på, men jag minns inte det. Det måste ju vara 25 år sedan. Jag tror inte han höll på så mycket heller sista åren. Eller han gjorde inte. Så det är jättelänge sedan. Men då såg jag vad anledningen var. Sannolikt. Så har vi felet här. Men jag ska... Han var även sprucken längst upp. Jag har ny bensinslang hemma. Vi ska hem en sväng. Vi ska fortsätta julfirandet. Enda tipset jag kan ge när man plockar isär en förgasare, en skoterförgasare med chok, det är att man he på choken då man kopplar ur den här. För det sitter en sån där nippel där. Och en här slakt och ramlar bort, så far han ner i avgrunden. Sen är han borta. Men... om man spänn på choken så där, då sitter han där han sitter. Riva förgasare igen, vad härligt. Men när jag tog bort alla pjäxor som låg här, då ser jag att vi har haft ett vattenläckage här. Ganska länge. Men tanken var att jag skulle göra alla de här kopplingarna ovanför diskbänken. Så att jag skulle få det att rena ner hit om det skulle bli ett läckage. Ingen skada skedde. Jag bara drar på det där. Kul. Thank you.
väl inte skruva ut de här, för jag har inga sådana här fiberpackningar. Jag stod och höll i en, ett sortiment på Biltema typ i måndags, men jag köpte det inte. Så de får bli kvar. Men jag tror inte det, det är nog ingen sil här inne. Och där är det samma. Det här är inget munstycke heller, det här är bara där nålventilen vilar. Så, nu ger vi oss. Ska vi fara till Hörnefors på julfirande nummer 2, 3. Tillbaka igen. Tört. Har vi kommit tillbaka från julfirande och det blir ett himmelens oväder imorgon och på tisdag. Och skotern står där den står, så jag skulle vilja få ihop det här ikväll egentligen, så jag slipper stå där i stormen. Så jag tänkte jag sopa ihop det här igen. Ta koll på att de här inte har någon bensin i sig. Jag tryckte dit den här andra vägen för att hindra att eventuellt ska rena ut mer bensin, men när han är klar kan vi säga. Thank you.
börjar snöa lite grann. Skönt att få det här gjort ikväll. Hoppas bara han går. De här har ju så mycket himla fina lägen på växellådan så man kan ju starta utan större fara. Nu har jag primat typ 5 gånger så det kommer in lite bensin. Ska vi se vad som händer. Håll koll på det där. När han var i näst nederst redan. Ja, vi får hen nederst. Jag vill att hon ska ha mycket bensin. Nu sänkte jag en till först. Alltså, jag vet inte om det är dumt eller om det är klokt. Men det jag skulle kunna göra, det är ju att, som sagt. För du vet ju att det inte är någonting som spökar på vägen. Jag tycker fortfarande att han går för snålt. Risken är att vi har en packbox då på någon sida som är dålig. Som gör att han får in luft. Eller en cylinderfotpackning eller något sånt. Den här skotern har gått så lite. Han har gått 118 mil. Och det var morfar som köpte den nya. Sen har min morbror haft den. Och han har inte kört så mycket med den. Jag har nog kört hälften av de här milen när jag har varit uppe. I mina barndomsdagar. Och snurra på upp i Granträsk som det heter istället. Så jag tycker inte att han borde bli. Han hunnit bli dålig. Det var på grund av det här vädret som jag inte ville. Det blåser inte så mycket som jag hade trott. Men det var på grund av det här vädret som jag inte ville stå här och göra det här nu på morgonen. Morning. Det som hände igår kväll var att kamerabatteriet dog. Men det jag gjorde var att jag höjde upp nålen på han. För att han gick på 2. På tomgången. Men direkt man gasade så var det som att han fick för lite. Om jag snuddade i choken så gick han bra, så han fick lite för lite bensin. De här motorerna anser jag ska få så pass mycket bensin, för annars när de belastas så får de för lite. Det är inte säkert det märks, och så går lite fet på tomgången så att säga, och de tål det också, så länge de tar undan det, då gör det ingenting. Sen de bara ställs och sura igen varenda gång, ja men då får man sänka så att han tätar lite mer någon. Jag ställde inte in luftskruven numera, eftersom att luftskruven här gör nästan bara nytta på tomgången. Sen då man höjer upp så att säga trottenålen, då gör den för liten skillnad. Då blir det en försumbar mängd luft som luftskruven hanterar. Så den lät jag vara på 1,25. Nu ska vi se hur han beter sig idag.
här var svartare än den där. Oftast är det så om det är ett läckage. Då är det här nere va? På variatorsidan. Och då suger han sämre där, för då suger han i luft där. Men när han går i fet på den sidan. Drag utan gas, 120. Ja, vad säger man? Helt perfekt. 120. Trevligt. Jag såg att det har läkt ganska mycket bensin från grenrörspackningarna. Det kan vara så att, eller ja, smörja alltså. Jag drog på den här sidan ganska mycket. Och är den som har gått lite snålare. Så kanske att det påverkar. Tja va! Är det på höget? Ja. Härligt. Risken är att vi har en packbox då på någon sida som är dålig, som gör att man får in luft. Eller en cylinderfotpackning eller något sånt. Ja, men då har vi fixat oss att göra här framåt, framåt nyårshelgen. Nu ska vi hem, i eftermiddag, och så blir det jobb några dagar. Och så sen blir det att bryta upp igen.
Ska vi fara hem då, Olivia? Ja. Har du sett att vi missar dagens happening? Ja. Här, kolla. Vi har kört en bil idag. Vi har inte sett det. Shit. Nej, man kan inte få allt. Men det hade varit kul om man fick vara med på någonting spännande som händer. Nåväl, tack för att ni har sett filmen. Uppskattar vädret också. Vi ses när vi ses.